Till för min skull. Hoppa in och sätt och gör ditt jobb här. Kör. Okay. Du behöver inte öppna några jävla dörrar för mig, ser du. Jag har öppnat mina egna dörrar hela mitt jävla. Det var jävligt klart för dig. Jag ber dig köra lite jävla snabbt. Vad fan göra då? Du menar att du ska köra i bussfilen, din jävla. Betalningen? Jag vill inte prata mer med dig. Du tar det där på tomhet som vanligt. Här och nu. Att du är älskad för din egen skull. För ingen annan finns som du. Det finns en plats i skapelsen. Och du har en uppgift. Men du är fri att göra vad du vill med den. Och säga ja. Eller nej. Den går så. Ja eller nej. Fortsätt. Inte idag. Nu räcker det. Vänd dig om för helvete. Förlåt mig. Nej, vänta. Jag är inte klok. Kom nu, nu går vi. Nej, jag kan gå. Jag kan inte sitta och hålla på så här. Åh, vilket grepp. Så. Slå ner, gå här. Då går vi vidare. Inför Gud och i dessa vittnens närvaro. Snälla. Jag kan gå själv. Ja. Ta bort handen. Ein kleine Nei. Det är du också. Ja, här är jag. Släpp, håll i mig för fan. Jag kan inte gå själv. Vi ses. Glad midsommar. Jag skulle ha slagit honom. Vill du ha något? Mat. Sex. Kram. Hur livet dundrar fram över små och svaga. De är att beklaga. Skål! Skål, men de har oss! För ingen har det så bra som jag. För ingen har det så bra som jag. Nej, ingen har det så bra som jag. Förutom min bror som så vitt jag vet ligger inlagd i sprit på Riksmuseet.